I den här uppgiften så vet jag en atom som ska förstoras så att kärnan blir som en apelsin med diametern 10 cm. Hur stor blir då atomen? Och det jag har börjat med att göra är att plocka fram hur stor radie har en atom och hur stor radie har en atomkärna. Och så tittar jag på hur stort är förhållandet mellan de här båda radierna. Så jag skriver alltså förhållandet här. Nu. Och så tittar jag på då atomen. Delat med atomkärna. Och så sätter jag in radien för atomen. 10 upphöjt till minus 10 och radien för atomkärnan 10 upphöjt till minus 15. Och Det här är detsamma som 10 upphöjt till 5. Så atomen är alltså 10 upphöjt till 5 gånger så stor som atomkärnan. Det vill säga det är en etta med fem stycken nollor. Så atomen är 100 000 gånger större än atomkärnan. Och Här spelar det ingen roll att jag använder mig av radien. För om jag skulle använda mig av diametern så blir ju diametern för atomen dubbelt så stor. Och diametern för atomkärnan blir dubbelt så stor. Alltså förhållandet här mellan atomen och atomkärnan är fortfarande densamma, 100 000. Så om jag nu förstorar atomkärnan så att atomkärnan blir eller får diametern 10 cm, så ska jag alltså förstora atomen 100 000 gånger för att få veta hur stor, rad, eller hur stor diameter själva atomen har. Så då tittar jag på atomen. då. Jag tar här då 0,1 meter som är diametern på atomkärnan. Alltså då 0,10. Och så multiplicerar jag med det här förhållandet som är 100 000. Sådär. och Då får jag det till 10 000 meter. Eller om jag uttrycker det här som en tiopotens, 10, 10 upphöjt till 4 meter. Sådär.